Bakom mig här ser ni Valkyria som jag tänkte att vi skulle ta och gå och prata lite om. Häng med! Ja, vart är vi någonstans? Nu står vi på stans stora nöjesfält bakom något som kallas Valkyria. Det är den nya återattraktionen och det är högsäsong här inne, men den står still. Varför kan man fråga? Jo, man skulle gräva en 50 meter lång tunnel här på 8 meters djup. På 6 meters djup stötte man på den göteborgska leran, som är ett problem. Hela stan är pålad på lera. De styrande politikerna säger att Västlänken med 30 meters djupa schakt, där kommer man hålla både tidplan och budget. Men en åkattraktion på stans nöjesfält klarar man inte ens att bygga en 50 meter lång tunnel som är 8 meter djup. Det här är katastrof. Vill du ha ordning på staden, vill du säga nej till Västlänken, då ska du rösta på Sverigedemokraterna. Både riks, lokalt och regionalt. Tacka, tacka. Jörgen, ta på dig de här öronen till den här filmen. Nej, det blir bara oseriöst.